Ja, 1151 av en 12 decimeter bredd, alltså vi har 12 decimeter så. Decimeter. Plåt bockar vi en öppen ränna med rektangulär tvärsnitt y kvadratdecimeter. Ställ upp en formel för den funktion som beskriver arean y, alltså den här. Så. Och ange funktionens definitionsmängd och värdemängd. Okay. Så om jag kanske tar en annan penna då, så att ni ser. Om jag bokar så och så. Det vet inte jag. Så den här är exakt samma som den där. Den där. Så. Det vill säga, om jag tar bort den, jag ska ta bort den så att det blir där. Den här längden ska vara 12 minus 2x. Så den här basen här är, jag går tillbaka till min blå penna. 12 minus 2x. Och det är rektangulär, så arean på den är basen, som är 12 minus 2x. Multiplicerar med höjden som är x. Multiplicerar vi in så har vi 12x. Den. Subtraherar med x multiplicerar med negativ 2x så har vi negativ 2x upphöjt till 2. Alltså subtraherar med 2x upphöjt till 2. Kanske jag är så fel på mina termer nu. Den som jag skulle vilja berätta är x multiplicerar med positiv 12 är positiv 12x. Och sen x multiplicerar med negativ 2x är negativ 2x upphöjt till 2. Det vill säga, vår funktion är y är lika med 12x subtraherar med 2x upphöjt till 2. Definitionsmängd. Definitionsmängd. Som jag har sagt förut har någonting att göra med x. Till exempel, x får inte vara så kort som möjligt. Det får inte vara 0. Så det måste vara större än 0. Varför det? Därför då har du ingen ränna. Om den här längden blir 0, då har du ingen ränna. Och det får inte vara större än eller lika med 6, annars blir det den här, blir det 0 heller om det blir 6. Alltså 2 gånger 6 är 12. Så blir det 0 den här längden. Då har du ingen area heller. Så då får du bara mindre än 6. Så åtminstone det blir, ja, pytte lite area. Värdemängd. Har någonting med y att göra. Så kan vi titta här nu redan då. När x är 0 så har vi också y är 0. Arean är 0. Så det måste vara större än 0. Och när x är 6. X är 6. Nej, det får det inte vara. Det blir det. Nej. Det får inte vara 0 heller. Men största arean kan vi titta. Vad kan det vara? Ska kolla då. Kanske den. Jag ska visa till er med min räknare just nu. Så att vi förstår varandra. Som jag har sagt nu, jag skulle visa till er att 12x minus 2x upphöjt till 2 har den här då. Oj. Som auto. Jag ska göra det mindre.
där är det. Ser ut så där. Och det betyder den här linjen följer arean då. Så den är högst någonstans där. Arean på den här. Den här linjen följer arean. Så en viss x är mindre. Och sen en viss x blir det störst. Och sen blir det mindre och mindre igen. Betyder det. Och hittar man egentligen. Ni är inte i kapitel 2 än. Så jag gör på det här sättet först. Att den högsta där. Gesol. Alltså F5. Om ni har miniräknare som är FX9750. Eller FX7400. Det är exakt samma. Så F5 Gesol. Sen tar man max då, därför vi pratar om max där. Max area. Max F2. Så ser ni där att max är 18 när x är 3. Så det måste vara mindre än 18. Inte större än, inte lika med 18. Det ska vara mindre än 18. Nej, lika med 18. Därför det måste vara lika med 18. Max 18, ja. Så det måste vara mindre eller lika med 18. Som jag har visat där då. Det ska vara lika med 18. Det högsta arean är 18 kvadratdecimeter. Det vill säga när den här x där, här x där, är 3 enligt här. Min räknaren här, jag hoppas att ni ser x är lika med 3.